Uber Raccoonian, comme va. Oh shit! Ok, det var en kille här uppe, jag dann. Vad fan? Han är inne i min fucking... heter det... matbutik. Seriously? Skjut dem bakom. Ja, jag ska. Är det jag söker? Fan, dör han inte? Alltså, vet du hur mycket jag sköt honom? What the fuck? Okej, okay, sådär. Alltså... ja. Alltså... ja, jag vet inte. Han dog, men alltså, va? Det här vapnet sög ju kuk, alltså. Vad i helvete? SA-58? Fucking sämst! Men jävlar vad den sög! Okej, den här kastade jag på något helvete. Alltså, vet du hur mycket jag sköt honom? Han fuskar ju typ. Ser du? Han tände lampan nu. Han såg jag mig. Jag ser inte sådant som det. What? Yes, I hear you. Vart fan är han? Skjut en gång typ. What? Okej. Men så vevar ni mot varandra, eller vadå? Nej, vänta. Get the fuck out, dude, motherfucker! Han kommer döda mig, alltså. Jag kan inte se honom, men han ser mig. Men han har ingen... han skjuter ju inte. Ja, jag tror han drev, va? Han har ingen vapen. Exakt. Jag ser honom nu. Jag tror jag träffar honom. Då tog jag honom. Hur kan jag se ditt vapen som du håller i? Jag ser inte det. Vad det? Han borde vara död i det här laget alltså. Du sa... jag tror det. Fan så styr. Ja. Ja, jag ser det. Han har massa skit på sig alltså. Jag tror han dog. Ja. Jag kan inte loota honom. Vänta. Ja, det blir ljust, yes! Yes. What the fuck? Hur fan såg han mig? Alltså, det förstår jag inte. Med lampan kanske? Nej, det är det. Ja. Var fan är han? Här va? Ser du han? Nej, han svamp. Ja, alltså, fan, jag kunde loota han nyss. Va? Vad fan var det här för någonting? Var det en fuskare eller va? Bordsnubbe. Okej. What? I'm gone first. Ja, jag också. Ska vi springa bara? Time to get the fuck out of town. Ja, jag känner lite så också. Alltså... Ah! Skjut han! Jag har inga skott! Tog du han? Nej. Jo, du gjorde det. Han ligger där. Jo. Jag skjuter en gång till, tror du. Jag tror du fick han. Han dog. Ja, bra. What the fuck? What's up, motherfucker? Vad fan hände där, såg du? Han bara tippade in, typ. What the fuck? Aceton, what the fuck? Kan jag ladda om det här? Nej, det fanns slut med skott. Fuck, den där vissa. Ta kompassen i hans kropp. Mm. Det är inte annat vapen. Jo, här. Mm.